Jag fick aldrig träffa min morfar. Han dog innan jag föddes. Min syster och bror fick träffa honom, men inte jag. Mamma sa att morfar var en riktig kämpe. Han hade en sjukdom i lungorna jättelänge, men ingen visste om det. Morfar började röka när han var 13, men man visste inte hur farligt det var att röka då, säger mamma. Och morfar ville inte att folk skulle veta att han var sjuk. Inte ens mamma visste att han hade KOL när han dog. Idag är min mamma med i Riksförbundets hjärt-lung. Där kan man få lära sig saker för att må bättre och träffa andra som har det likadant. Det är för sent för morfar, säger mamma, men inte för andra. Därför är min mamma med i Riksförbundets hjärt-lung.